Har du sovit bra i natt? Men jag vaknade och jag drömde att vi var på ghost hunt, eller vad ska man säga, spökjakt. Men jag vaknade av att det känns som att någon ströp mig. Då har LTGS tagit sig till Mörtfors pensionat, där vi ikväll ska undersöka den här byggnaden som är över 103 år gammal. Så följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. LTGS fick ett mejl från en av ägarna av Mörtfors pensionat, även kallad Panget, om att det händer oförklarliga saker i huset. Mörtfors ligger mellan Västervik och Oskarshamn. När vi kom fram till Mörtfors mötte vi upp ägarna Helena och Emma. Vi samlades i glasrummet där de berättade lite om Mörtfors pensionat, eller Panget som det kallas i folkmun. Det vi kan berätta om Mörtfors pensionat är ju att byggnaden började uppföras 1910. Vi är lite osäkra på vems initiativ det egentligen var. Men byggnaden stod färdig 1914. Och det vi vet är att 1914 inträffade första världskriget. Och om tanken med byggnaden Mörtfors pensionat 1910 var att göra ett pensionat, så var det inte aktuellt 1914. Varpå byggnaden blev en hushållsskola. Så från 1914 till 1918 så var det en hushållsskola för unga damer i trakterna. Och när kriget väl var slut 1918 så blev det pensionat. 1918 så fanns där en man som heter Karl Axel Bjurstam. Han är väldigt central för Mörtfors, hela den byn som vi befinner oss i. Han kom sedermera att kallas för Mörtforskungen. Han hade ett finger med i alla spel som fanns och ha ett finger med i spel på. Så kan man säga. Han ägde pensionatet, vet vi, 1918. Och hade ju känningar åt Stockholm, Göteborg, Malmö, Linköping, så. Och han ville ju ha de prominenta gästerna att komma till pensionatet. Och det fick han ju, naturligtvis genom sina känningar. Det han gjorde, vad vi vet, är att han köpte in små stugor som han placerade runt om i Mörtfors. De finns att se och beskåda fortfarande.
små 1700-1800-tals stugor. Och det roliga är ju det att han vände sig ju till de rika och de som hade pengar och de som ville åka och göra pensionat som man gjorde på den tiden. Det vill säga att man var borta 3 eller 4 veckor ungefär. Man bodde och man åt och man tog behandlingar och så vidare. Alltså behandlingar kroppsliga. Massage, bad, lera. Och det kan man ju också säga att vi har ett badhus här i Mörtfors som användes just till pensionatets gäster. Där man hade bad med lera, med liksom sådana saker och massager och så. Och badhuset tillhörde ju pensionatet väldigt länge. Gjorde det. Men nu gör det ju inte det längre, utan nu är det ett vandrarhem. Ja. Men hur eller hur så tycker vi ju att det är väldigt roligt i våra dagar. Och tänk att Karl-Axel Bjurstam tog hit de prominenta gästerna ifrån de stora städerna. De kom ju farandes per tåg först. Och sen med häst och vagn blev de hämtade. Och där satt ju damerna i sina vita klänningar och parasoller och handskar och ni vet så. Och herrarna tjusigt uppklädda. Och sen så kuskade de fram liksom på små grusvägar. Och sen så blev de avsläppta vid pensionatet. Och där mötte Karl-Axel Bjurstam upp varje gäst med en röd ros. Och sedan så bodde de runt om i byn. Det skedde ringningar för varje måltid. Frukost. Vällingklockan. Vällingklockan kallas det för, ja. Det var ringning för frukost, det var ringning för förmiddagskaffe, det var ringning för lunch. Och så vidare. Och så vidare och så vidare. Så att gästerna bodde inte på pensionatet. De bodde ute i byn i små stugor. Och vi tycker ju också att det är väldigt roligt att de här liksom tjusiga damerna, ni vet, som är vana vid Stockholm och våningar som är så här på 700 kvadratmeter, att de fick tränga in sig i en liten stuga utan liksom vatten, el, någonting sånt. De fick gå på, ja, göra sina ärenden utomhus. Men de älskade det. Och som Emma nämnde, det här badhuset, det är det huset som ligger där, det röda. Det byggdes för pensionatet. Och där fick gästerna då olika behandlingar. Man gjorde som så när det byggdes, man ledde in vatten från ån in i badhuset. Så att det var ett kallbadhus. Man kunde alltså bada i rinnande vatten från ån fast inomhus. Det tycker vi är ganska fascinerande. Karl-Axel Bjurstam ordnade även elektriciteten till Mörtfors. Den stängdes dock klockan 21 på natten, eller på kvällen. Han byggde Basarkullen. Ja, men han byggde ju i princip allting här i Mörtfors. Ja. Och gjorde att det blev en liksom... Ja, men en levande by. Och det var ju en verkligen. köpmannaby var det ju. Ja, verkligen. Då man kan komma hit ifrån Östersjön via kanaler. Men han var hjärtat av Mörtfors i väldigt många år. Men sen själva den här byggnaden har ju haft 5 ägarpar som du och jag har kunnat komma fram till. Och den första värdinnan, hon föddes ju här på pensionatet i källaren. Ja. Och hon heter Anna-Lisa. Och sen så har det ju drivits som pensionat sedan 1918 av 5 olika ägare. Och det är väldigt viktigt att bevara allt det gamla och så som är här. Just för att det är ett så speciellt ställe. Och man vill tillhandahålla det som alltid har varit här på något sätt. Det är väldigt personliga bemötandet och sådär. Se varje gäst. Och ni har haft det här pensionatet nu i 4 år. 4 år. Det är väldigt mycket återkommande gäster. Vi har ju en kundkrets som ligger här i trakterna. Väldigt mycket, men folk börjar ju hitta hit ifrån hela Sverige. Och även ifrån Danmark och Tyskland. Vilket vi tycker är väldigt roligt. Och de kommer ju på sensommaren framförallt. Men ryktet sprider sig och vi har väldigt mycket stammisgäster. På något vis så är det som så att alla som en gång har hittat till Mörtfors har någon sorts tendens att hitta tillbaka. För att Mörtfors gör någonting med människor, och där har vi hört att det är någonting med vattnet.
Ja. Det ska ju vara ett väldigt helande vatten här i Mörtfors. Och det kanske är därför alla som bor i Mörtfors blir så gamla. De flesta som har bott här hela livet går ju bort när de är i 90-årsåldern faktiskt. Det är faktiskt så. Det vi gör här på pensionatet, det är ju främst så har vi ju café och restaurang på somrarna. Ja. Men sen har vi också öppet hela året för bokningar. Vi erbjuder bröllop med speciell koordination från mig då. Och vi har mycket konferenser. Vi har även julbord. Väldigt klassiskt julbord varje vinter. Och men vi har lite allt möjligt. Vi har också börjat med mordgåtor. Vilket innebär att du äter en 3-rättersmiddag samtidigt som du får en teater uppspelad för dig. Så vi arbetar med väldigt mycket olika saker här. Det är brett. Det är väldigt levande året runt. Även att det är egentligen en sommarbostad och liksom, arbetsplats. Nej, men det har blivit en året runt verksamhet på många sätt, och vi samarbetar ju också med Mörtforsborna när vi har större evenemang och så vidare, som stora konferenser, bröllop eller familjehögtider eller så har ju vi den fantastiska förmånen att få hyra in oss i Mörtforsbornas gästboenden och hus. Och det är ju ganska unikt. Nej, men pensionatet har alltid varit liksom hjärtat i byn på något vis. Och för oss är det jätteviktigt att få fortsätta driva den andan. Och vi gör det tillsammans med Mörtforsborna, och det är så här, bara goda relationer. Jag har ju flyttat runt en del i mitt liv, och jag har aldrig någonsin varit i en by där man är så vänliga mot varandra och där alla bryr sig och där det finns en sån engagerad samhällsförening och liksom alla värnar om panget, för det är ju det vi kallas för, panget. Ingen vet riktigt varifrån uttrycket kommer. Men vi kallas ju i folkmun, så kallas vi för panget. Någonstans så vet vi att vi är väldigt centrala för hela den här byn. Vi är lite hjärta, och Mörtforsborna är väldigt engagerade och väldigt liksom omsorgsfulla om att pensionatet ska leva vidare. Och därför har ju de just sina familjemiddagar och släktåterträffar och begravningsmiddagar och födelsedagsfester och så här på pensionatet. Så vi har ju mycket saker här på pensionatet som är gjorda av Mörtforsborna. Vi har ju liksom konstverk, det är mycket konstnärer i byn. Väldigt mycket. Även författare, träsnidare. Väldigt mycket kreativa personer här i byn som på olika sätt bidrar med saker till pensionatet. Och inte för att vinna på det ekonomiskt, utan för att få visa upp sig själva och samtidigt låta oss få ha mycket fina saker från byn här. Och det blir väldigt speciellt för gästerna också när de kommer hit, och man kan säga att den här hyllan är gjord av en Mörtforsbo. Eller det här konstverket har den här konstnären i Mörtfors målat. Eller liksom sådär. Och det ger en väldigt mycket familjär känsla till pensionatet när man vet att många saker här inne är gjorda av Mörtforsborna. Ja, verkligen. Så att, nej, men det är nära samarbete och tätt samarbete, verkligen. Ja, men det är det vi arbetar för. Vi arbetar ju med lokala producenter i närheten med griskött, nötkött, fågel, fisk. Och mittemellan. Nej, men så vi arbetar ju väldigt mycket med de lokala producenterna också här i närområdet och har väldigt bra relationer med dem. Men det har vi. Och det är vi noga med. Och, alltså det har väl alltid varit andan med pensionatet på något vis. Att man har samarbetat. Det började med Bjurstam och det har fortsatt på så sätt. Fram till våran tid. Ja, och det är självklart för alla inblandade. Och vi är jättetacksamma och jätteglada för att ha fått den här möjligheten. Och för oss handlar det också om att vi förvaltar en kulturskatt. Ja, men det är så. Och vi vill driva det vidare i samma anda som det alltid har drivits i. För första gången fick vi uppleva fenomen som vi aldrig tidigare fått vara med om. Och denna kväll var andarna inställda på Linda, som på morgonen började med att förnimma vad som hänt i en byggnad hon aldrig varit i. Alltså, jag vet inte, har du sovit bra i natt?
Ja, det låtit som det i alla fall. Ja, kanske. Men alltså jag har inte sovit så bra i natt. Jag vaknat flera gånger. Har du vaknat också kanske? Jag vet inte varför jag vaknat så många gånger. Men jag vaknade och jag drömde att vi var på Ghost Hunt, eller vad ska man säga, spökjakt. Var vi, men jag vet inte hur det ser ut dit vi ska. Nej. Men vi var på ett sånt, och det kändes som att det var där vi var, men jag vet inte hur det ser ut, om det är rätt liksom i drömmen. Men jag vaknade av att det känns som att någon ströp mig. Usch då. Men hörde du inte mig i natt? Jag kunde ju fan inte andas. När Linda går runt och filmar interiörer så sätter ägaren på en låt som hon har fått till sig från husets energier. Och i samma ögonblick som denna låt spelas känner Linda en överväldigande närvarokänsla. Hon blir så berörd att hon fick avbryta inspelningen. Det ni nu kommer få se är när Linda pratar med ägarna om det hon känt. Och den här kvinnan går ju bredvid mamma hela tiden. Hela tiden. Jag tror att det är därför du känner av henne så starkt. Och du kram var den bästa på länge, ursäkta. Nej, men alltså den var... Nej, men det, alltså så är det, man blir sammankopplad på något konstigt vänster. Jättesjukt. Och hon går ju bredvid dig hela tiden. Ja, hon är när bredvid du är mig. här. Jag tror att det är därför hon kom igenom till dig. På det sättet som hon gjorde. Men upplevde du henne första gången? För du sa att hon huserar här borta någonstans i Ja, något rum. hon är i glasrummet. Var det där du fick Det var när jag brast Ja, först. det var där du brast. Jag fick rysningar när låten kom, vi stod i restaurangen. Och sen gick jag dit, skulle filma och så bara brast det, tårarna kom. Jag tänkte, vad är det som händer? Och så började jag berätta om henne igen och så bara... Så fick jag en rysning på sidan här och så var det som att... Jag bara, nej, inte nu, för nu är jag... Och sen Nu bara, ska jag filma! ja, precis. Nej, men jag fick väldigt mycket kontakt med henne när vi satt i glasrummet och la de här tarotkorten. Och hon kom igenom på ett sätt som var helt banbrytande. Vi fick fram sådana saker som vi inte hade... Alltså det... Nej, vi har aldrig tänkt på det på det viset. Nej, och när vi la korten så kom det verkligen fram hela vår bakgrundshistoria i samband med den här kvinnan, och det band ihop någonting och vi alla kände ju så starkt för Hon det var här. ju jätteorolig för vad som kommer att hända med Panget. Ja. Hon är jätteorolig för att vi kommer att lämna Panget, för hon vill att vi ska vara kvar. Och därför så har hon nu uppenbarat sig så som vi har kunnat läsa av det. Och då känner hon säkert ändå av det. Hon känner av det och hon blir kommer fram. orolig. Hon är jätteorolig. Och hon är jättestark. Alltså när, Hon vill att vi ska vara kvar. och när vi satt med de här bilderna i huvudet, jag fick ju svårt att andas, jag kunde inte prata. Jag satt ju, för du frågade Emma, vill du berätta först vad dina bilder är? Jag kunde inte prata för att det var som att någon höll mot mig här. Alltså, jag Men det ryser. var ju hon som kom fram till dig i Men du, klassrummet. vänta nu. Nu ska hon få berätta någonting som inte ni vet om. Det som hon drömde innan vi skulle åka hit. Det här är sjukt. För att i natt... Jag ryser i hela kroppen. Ska jag berätta eller kan du berätta själv? Nej, jag kan inte berätta. För... Jag tror att du ska berätta, Linda. På riktigt tror jag att du ska berätta. Försök att göra det. Nej, jag drömde att vi var på så här spökjakt eller ghost hunt, vad vi nu kallar det. Jag vet ju inte hur det såg ut här, men när jag somnade direkt så drömde jag att vi var här, fast jag visste ju inte hur det såg ut. Nej. Och sen vaknade jag bara av att, jag kommer inte ihåg hur det började, men jag vaknade av att det känns som någon ströp mig i sängen. Jag fick ingen luft. Det är precis det du säger. Det är ju helt sjukt. Så var klockan Herregud. 20 Alltså över 12 det... eller något. Det ryser i hela min kropp. Ja, men hela jag mig känner också. den här känslan igen. För att Då tänkte jag såhär, jag kom till det. Det här var ju helt galet. Men då tänkte jag samtidigt, jag var här för jag känner inget obehag på det sättet. Men när du Men berättade hon har en stark känsla och hon påverkade mig jättemycket när vi Hon satt där. ger... aldrig varit med om det här. Och jag kunde inte Nej, andas du sa heller det som just du till mig. säger. Det var Ja. som att någon tog mig för halsen Hela så att jag inte kroppen. skulle kunna prata. Ja, Och precis att så. du Jag kände fick samma inte. sak i natt. Nej, gud, det är helt Och jag drömde om att jag var här, fast jag vet ju inte hur det såg ut. Men det var det här vi var, av de ställena. Och så vaknade jag av att någon tryckte ner mig i madrassen. Jag fick ingen luft. Det båda gott. Det är spännande. Det brukar de alltid göra. De är med. De öppnar dörren vill. när de kommer in Ja. hit.
De Jag kan vill säga att vara det här med. är första gången jag verkligen känner att det här är någonting. Här kommer det hända verkligen grejer. Ja. Efter Lindas starka upplevelser gick vi runt med ägarna som berättade om deras upplevelser i byggnaden. Den här stolen, det har ju hänt lite saker med den. Kan du berätta lite? Absolut. Vi satt här i rummet, jag och mina 2 döttrar. Och stolen stod precis så som den står nu. Och vi hade, för det var jul, så vi hade julgranen här i hörnet där du står nu. Och helt plötsligt, fast vi alla 3 satt i rummet och ingen har rört på sig överhuvudtaget, så upptäcker jag först att stolen har vänt sig. Medan vi alla sitter i rummet. Så jag gick fram till stolen, ställde tillbaka den. Så. Och sen så sa jag så här, ja men jag sätter mig på den. Så jag satte mig på stolen. Så här. Och efter en stund så känner jag liksom hur det börjar bara dra längs med benen hela vägen upp. Ända till hårrötterna. Och jag sa, nu måste jag resa på mig. Så jag reser på mig och känslan försvinner inte ur kroppen. Jag går och sätter mig och jag är så här, vill skaka bort det. Emma tänker att ja men då går jag och sätter mig på stolen. Emma går och sätter sig på stolen, får precis samma känsla som jag. Där liksom kryper och drar ända nerifrån och upp och fram och tillbaka. Hon går och sätter sig vid bordet igen. Stolen står så som den står nu. Jag, Emma och Ellie sitter vid bordet här. Ingen går ut. Ingen rör på sig. Och efter en liten stund så inser Emma. Då har stolen flyttat på sig igen. Fast vi var närvarande i rummet alla 3. Och ingen vet ju hur den här stolen har kommit till pensionatet. Det är ju det som är det mest spännande. Den har stått på övervåningen. Innan Karin tog ner den till restaurangen inför julborden. Men vi har ändå haft pensionatet i 4 år. Och vi vet om att den här stolen har inte stått på övervåningen tidigare. Så den har kommit hit av någon anledning som ni vet om, alltså under den här tiden så vid jul så dyker den upp här? Ja, så är det. Och det är någonting när man sitter i stolen som gör någonting. Jag vet inte. Bra. Så här blir ju en plats att få undersöka också ikväll då. Jag tror vi pratar om att sätta knäkten här mot stolen eller mot trappan också. Så har vi det övervakat. Jo, det var så att jag var här själv på pensionatet i glasrummet. Och jag satt på en av stolarna här och funderade lite och pratade i telefon. Det var också då när vi hade julgranen här i hörnet bakom Tony. Och jag hör helt plötsligt väldigt markanta steg som går upp för trappen. Och stampar till och stannar framför julgranen. Sen så hör jag de här dragande ljuden. Ni vet alla hur det låter när man drar ner för en julgran. Det knarrar och sådär. Det var som att någon drog ner. Och sen studsade grenarna upp tillbaka igen och det föll ner flera julgranskulor. Och jag satt kvar och jag sa till den jag pratade i telefon att det här är inte möjligt. Och jag upplevde nyss det här. Och sen så blir det helt kallt framför mitt ansikte. Det är som att det blir minusgrader just framför ansiktet på mig. Och jag får svårt att prata. Sen hör jag en smäll inifrån restaurangen så jag går dit. Och jag hittar ingenting. Och sen så har jag en smäll här inifrån. Och då har vi våran kristallkrona i gungning i taket. I kraftig gungning liksom. Inte bara från ett vinddrag eller sådär. Utan det var extremt kraftigt. Och jag fick känslan av att jag inte kunde vara kvar här längre. Jag fick panik och jag ville vara härifrån. Om man känner någon sorts obehag när man går ner för trappen
Jag älskar det här pensionatet. Jag är inte rädd här överhuvudtaget. Jag känner mig väldigt, väldigt trygg och lugn här. Men det är någonting när man går ner för den här trappen och med gästtoaletterna som vi inte förstår oss på. Det är verkligen det. Och det är många ur personalen som jobbar här säger att jag vill inte gå ner där. Vi har ju Sen starten haft en ringklocka här. ja, den här. Vi ska visa upp den. Och så låter den så här. Den är till för våra gäster. För att de ska kunna påkalla vår uppmärksamhet när vi inte är i restaurangen. Och den hör ju vi väl ifrån köket också. Ja. Så det är ju ofta när vi har varit i köket just innan öppning då, speciellt. Där vi vet att både dörrarna och så har varit låsta. Och vi vet att det inte finns någon i restaurangen och att vi är de enda som är här och i köket. Och så kommer det här. Och då blir man jätteförvånad. Går bort till dörren. Och kolla att känner, den är låst. Den är låst. Går ner, kollar. Ja, men den dörren är också låst. Och någon annan möjlighet att komma in på pensionatet finns inte. Förutom vi är köket och där har ju vi varit hela tiden och varje gång det här har hänt. Ja. Och det här är ju ganska markant, tänker jag. Och det har hänt jättemånga gånger. Inte bara mig eller Emma utan andra som jobbar här på pensionatet. Hör ringklockan, springer ut. Det kan vara 5:00 på morgonen. Och de tänker, men vad konstigt. Det kan väl inte vara någon här inne nu och allting är låst. Det är väl lite samma sak som det här med ringklockan kan jag tänka. För att vi är ofta inte i restaurangen när det här sker. Men dörren, oavsett om den är låst eller öppen, har en tendens att öppna sig själv. Absolut. Och markerande fotsteg har också kommit ifrån dörren då när den har öppnat sig. Och det här har hänt flera gånger. Ja, och det händer ju på olika tidpunkter på dygnet också. Det spelar ingen roll om man är här 1:30 på kvällen eller på natten och röjer efter en skiva som har varit. Om man är ute i köket så kan man höra liksom distinkt hur den gnäller. Och så, och fotsteg. Det är som en gång när jag var i köket på morgonen. Jag väntade frukostgäster som bodde på övervåningen. Och jag hör det här med dörren då. Dörren var låst för jag hade inte låst upp den än. Jag hörde det här med dörren. Hur den öppnade sig och hur det kom in fotsteg. Och jag stod och tittade medan jag hörde fotstegen gå igenom restaurangen. Vi har ju frukosten inne i vårt bufférum. Där vi dukar upp. Så man går in i bufférummet och tar det man vill ha och önskar. Och det har ju varit många gånger när personal har hört att ja, men nu kommer gästerna. Och så har de hört dörren öppnas, stängas, steg in i bufférummet, skrammel med porslin och så vidare. Och sen så, ja, har de gått ut för att säga god morgon och så är det helt tomt. Jag själv bland annat har sett faktiskt hur handtaget åker ner. Dörren öppnas och går upp. Och då har man ju tänkt att ja, men det är vinden. Eller det är någonting annat. Och sen ser man hur dörren stänger sig. Och går igen. Och den måste man trycka till. Man måste knycka till den. Och trycka till den för att den ska stänga sig ordentligt. Du berättar lite vad som har hänt här nere. Nu är vi nere i källaren. Ja, i det vi kallar bakfickan då. Just det. Och som jag berättade förut så föddes ju Pangets första värdinna här. I just det här rummet. Och här har ju vi då förvaring av våra frysar och kylar. Och lite extra förvaring av annat. Här inne har vi en jordkällare. Som jag vet inte vad vi kallar den för. Men vi vill kalla det för valvet av någon anledning. Och när jag har stått i frysarna. Och rotat efter kakor. Och jag ändå har haft den här dörren i mitt synfält. Så har jag sett en gestalt gå förbi. Och det har krypit sig på en känsla på mig som har blivit iskall. Och jag har inte klarat av att ens stänga frysen efter mig.
Utan jag har fått en så stark känsla av att gå härifrån. Och den här gestalten har jag sett flera gånger. Det är en ganska stor gestalt. Och jag tolkar det som en man. Ja. Igen här. Vi såg precis på övervakningen, där vi har inte ens börjat ännu, men så fladdrar den här gardinen till i den här trappen där de säger att de hör folk som kommer. Så det är ganska, jag känner, om du ser håren på mina armar här så står de faktiskt rakt upp här, det är ganska häftigt. Både jättegott inför kvällen här. Vi ska kolla på det här och då har vi en kamera som är placerad här så den fångar ju allting. Så det där ska vi kolla sen igen bättre i vårt analysarbete. För någonting var det som passerade. Vi är tillbaka här i det här för glasrummet där den här solen har flyttat på sig. Och så fort vi går ifrån egentligen så händer man saker kring det här. Så vi fick avbryta EMS-svepet och placera en liten nalle på den här stolen. Lämpligt, står till och med trigger objects på den. Sen kommer vi sätta ut en REM-pod i trappen här och försöka få den eventuella aktiviteten som är här att ge utslag på den här också. Så vi aktiverar den och sätter den här. Om det är någon som är i det här rummet så har vi satt 2 stycken saker här som du kan, om du tycker om den kan du flytta på den. Och om du går förbi den här med metallantennen som sticker upp så kommer vi att se det i så fall. Får jättegärna göra det. Då fortsätter vi med vårt EMS-svep så länge då. Ja. Det är ju maskinen som var. Det här är en kortmaskin som avger. Här blinkar det till precis, jag vet inte vad det var. Här. Här är det stråk. Den lampan. Kolla där. Det är här. Här. Det är här. Nej. Mitt i. Inte ner mot golvet. Jo, där. Nej. Det är som starkast här, mitt i rummet. Frågan om kan kliva åt sidan då om det är någon. Om det är någon som är här, kan du få lamporna att slockna så fall. Gå åt sidan. Gå till min vänstra sida i så fall. Det är ganska kontinuerligt så det ser ut som en kraftkälla. Det är en kraftkälla med maskinen. Inte under där. Jag förstår inte var den kan vara. Väldigt kraftig där. Den är ju här, precis här. Här är den. Vi ska gå med den här mätaren. Känner av den där. Och med den här mätaren känner av den där. Men vi... Jag vet inte vad det är för någonting. Den är här. I ett stråk här är det, så det. Ja. Men inte ända upp i taket. Utan den går hit. Här är ett stråk. Det finns ingen elektricitet, ingenting upp där. Det är bara materia. Så går jag dit. Avtar det. Går in hit. Byter mätare.
Så det är här ett stråk. Men går jag ner så är det inget. Nu är det ingenting. Nu kommer jag upp här så är det från mätarna. Ja, det är ett stråk här. Ja. Här är, och så är det ett stråk rakt upp här. Det här kan ju ha varit platsen för där man hade de döda. Vi tror det. Det var antingen inne i bufférummet eller så var det här. Just nu hittar vi inte, kan jag säga. Just nu hittar vi inte strömkällan. Vi brukar alltid hitta den orsaken till varför de mätarna beter sig så här. Och det kan vi inte säga vad det är just nu. Så vi får kolla det i källan också. Ljud härifrån i trappen. Jag noterade det var ljud i trappen precis. Ska vi kolla det först. Om det är någon som är här, kan du komma upp för trappen nu? Vi hörde det precis. Kan du komma hela vägen upp i så fall? Så får vi träffa dig. Jag heter Tony och det här är min bror Niklas. Vill jättegärna hälsa på dig. Vill du sagt inte det är någonting illa utan vi bara prata med dig om det finns här. Och du har chansen att säga vad du vill till oss också. Gå dit med EMF. Du får de här att lysa upp om du står i trappen. Jag kommer ner till dig lite grann, men du får den här att lysa upp. Om du finns här, kan du gå upp till 2 eller 3 på den här mätaren. Gå upp till 3, så vet jag att du står här med mig. Det är den här trappen man hör att ni går. Här är vi en dörr. Jag kollar att ni kan komma in när den är låst också. Vi fortsätter i det här glasrummet här också. Det är en dörr. Det är någon som sitter i de här stolarna så kan du blinka till så vet du vilken stol du tyckte om att sitta i. Det är den här gunghästen. Kan du få den här hästen att gunga till en gång? Om du är här. Är det borta? Försvann, kom och gick där. Ja, vi fortsätter in i köket och sen går vi in till källaren. Här alltså. Ja, det är ju spisen. Ja. Alla de här egentligen. Här hade vi bara naturliga källare här inne i köket så vi går ner en våning till källaren. Nu är vi nere i källaren. Var kan vi tänka sig att vi står när vi står i det här stråket där? Det måste ju vara någonstans. Här kanske. Ja. Vi går in här i rummet där hon hade sett en gestalt här. Det är ett utslag på mätarna. Här är Emma sett en gestalt som går. Kan du komma förbi de här mätarna en gång? Då är vi klar med EMF-svepet här på Mörtfors pensionat. Och det vi kan säga det var väl det att vi fick lite konstiga träffar mitt i restaurangen där. Vi hittade aldrig den naturliga källan till varför de här mätarna gick igång. Lite konstigt, för det var väldigt konstant tyckte vi. Men vi lyckas inte hitta källan till det.
Vi gick ner här i källaren och tittade och lyste upp mot taket här, men det fanns inga utslag där heller. Så att lite mysko var väl det där. Då är det dags också att placera ut lite triggerobjekt. För att bevaka lite ytterligare, för den här dörren har varit aktiv redan när vi kom, så öppnade vi sen. Men vi fick inte med på film, men med alla som var här såg och hörde det. Så kommer vi placera ut en rörelsedäckare så att den kommer direkt ge en signal, ett plingljud ifall den öppnas. Så jag aktiverar den här. Och vi har ytterligare en och den ska vi placera bortanför glasrummet och så ska vi gå ner på trappen där. Så har vi en dörr, så att har vi koll på den också. Vi har en till här, så den kommer vi sätta här nere så att den tar det här området. Så den placerar vi på bordet här. Så. Bra, nu är det klart. Då ska vi gå ner till källaren här och placera ut en rörelsekamera och lite trigger objects. Så att vi går ner. Då har vi placerat ut 3 stycken glaskulor på bordet här. Den kameran kommer att övervaka det. Så om det är någon här nere så får du jättegärna slå bort de här kulorna från bordet om du inte tycker om dem. Eller leka med dem. Då har vi placerat en K2-mätare här. Ser det bra ut i bilden där? Ja. Bra. Då står vi alltså nere i källaren här. De hade frysarna och där de hade sett den här gestalten som passerade där innanför. Så vi sätter upp våra rörelsekamera här så hoppas vi att den fångar någonting som går där innanför. Så om det är någon som är här, gå gärna i det här rummet så får vi se dig. Då är det dags att gå upp och snart. Jag tror vi ska börja med en tarotkortssession. Vi har också placerat ut våran PMB, alltså Paranormal Music Box, som är riktad mot den här stolen som kan röra sig. Så att vi aktiverar den så är det klart. Så om det är någon här som vill sätta sig på eller gå förbi här så kommer vi se det. Jag kan säga, vi kommer också köra en tarotkortssession för första gången. Vi har inte gjort det här innan, så vi provar, får vi se. Vad är det som har hänt kvinnan som vill komma i kontakt med oss? Varför vill hon komma i kontakt med oss? Vi koncentrerar oss en stund. Har hon frågan inom sig? Bra. Jag vill att vi håller kvar frågan inom oss när vi släpper händerna. Vad är det som har hänt kvinnan som vill komma i kontakt med oss? Okej? Så. På den här sidan, vad du känner att nu ska jag bryta den. Här ligger svaret. Har du inte? Då får du lägga den här rosen. Nu vill jag det här kortet ut. Så är det. Emma, upprepa din fråga högt. Frågan du ställde. Vad är det som har hänt kvinnan som vill komma i kontakt med oss? Upprepa frågan högt. Vad är det som har hänt kvinnan som vill komma i kontakt med oss? Upprepa frågan högt. Vad är det som har hänt kvinnan som vill komma i kontakt med oss? Alltså det som framkommer här, bara i liksom den här enkla utläggningen, är en kvinna som hon har varit väldigt stark. Hon har varit otroligt stark. Men aldrig riktigt fått komma fram.
Hon har haft oerhörda egenskaper som någon har sett men aldrig gjort någonting av. Det hon har längtat efter är att få visa vem hon är och vad hon kan. Men människor har på något vis behandlat henne lite som en enstöring, någon som liksom är för sig själv. Det är inte så att hon har haft egenskaper som människor inte har tyckt om, utan hon har varit väldigt speciell. Och det enda hon har längtat efter är tillhörighet. Vänner, ett erkännande för vad hon kan, ett erkännande för vem hon är. Men hon fick aldrig det. Här är svaret på frågan. Här har vi en person som med väldigt mycket känslor lämnar någonting älskat bakom sig. Hon har lämnat någonting väldigt älskat bakom sig och jag tror att det handlar om Panget på ett eller annat sätt. Hon har haft kvaliteter som inte har kommit fram. Jag blir helt ledsen. Det var ett kort som ville ut ur leken. Jag lägger det här. Styrkan. Hon var verkligen en stark person, men hon fick aldrig någonsin riktigt komma fram. Och det är det hon vill göra nu. Hon vill hjälpa oss. Hon har nya idéer och hon försöker puffa oss. Det är hon som pratar med oss, Emma. Det är hon som står bakom oss och säger 2 nypor salt och lite mer öl. Det är henne du känner av. Hon var så stark men också väldigt ensam. Pentagrammen är ju arbete personifierat, så är det. Ja. Och det ligger här. Och S'en är väldigt starka kort. Ja, ja. Och den ligger ju också här. Ja, det här är ju hon och det här är hon. Det här är hur omvärlden ser på henne. Där har vi Dam i svärd. Det är liksom symbolen för den starka ensamma kvinnan som kör sin kamp. Det är hon. Det är så människor ser på henne. Här är det hon aldrig fick lösa. Det är tillhörigheten, gemenskapen, festligheterna. Hon fick aldrig det. Hon lämnade oss när hon var ensam. Men hon var stark och hon vill komma tillbaka och hon vill hjälpa oss. Nej, No. Hej! Tack. Välkommen! Välkommen! så lyckligt. Alltså, Hur var det? Välkommen! Det här är bara fint. när vi pratar om henne. Nej, men de är ju här nu. Hon är ju här nu. Hon känner att vi förstår henne. Nu tar vi varandras händer och så tänker vi på henne. Med kärlek och ber henne att stanna kvar om hon vill. Hon behövde inte mer. Hon behövde inte mer. Det var det här hon behövde. Ja, det här hon behövde. Otroligt. Fantastiskt. Tack för att du är så nöjd. Tack så jättemycket. Helt Åh, otroligt. Gud! Åh, starkt. Åh, fantastiskt. Åh. Fast jag är inte förvånad. Inte jag heller. Hon behövde bara det här erkännandet. Hon behövde bara det här erkännandet. Att vi vet att hon finns här och vi förstår varför hon är här. Hon kommer alltid att vara kvar här. Åh, Gud så fint. Ja, Tack! så fint. Kära ni, tack! Tack. Helt fantastiskt! Jag är helt chockad. Åh!
Ja, det var ju otroligt. Alltså, ni pratar om den här killen. Fint ändå, det är inget skrämmande. Nej. Det är helt... Det finns ingenting på Panget som är skrämmande. Det har det aldrig varit. Jo, man kanske som... När man upplever någonting som man inte förstår, att man kanske tycker att det är obehagligt eller läskigt. Men jag har aldrig varit rädd. Emma har aldrig varit rädd. Jag har bara känt obehag. Ja, men alltså... Det sker saker här. Men man är ensam och man är inte rädd. Ja, men gud, vi behöver inte ställa fler frågor. Hon har ju verkligen... Hon uppenbarade sig precis när vi slutade prata. Jag skulle vilja veta hennes namn. Men det lämnar jag till er. För det kommer vi inte få veta här. Nej. Det här var för att försöka att hitta henne, och vi hittade henne. Hon kom hit. Hon visade sig. Det gick som en ilning genom hela kroppen. Jag kände det också. Galet. Då, när man har gjort en utläggning med de här korten och man har fått ett bra svar, så säger man tack. Tack för svaret. Tack för svaret. Helt otroligt. Att det var precis Det här det. var nog Fantastiskt. det bästa vi fått med. Eller jag vet inte, det här var... Jag är helt chockad. Det... Jag är inte chockad. Ja, men alltså, du har ju haft en sån stark dag sedan du kom hit. Precis. Eller hur? Jag är inte chockad. Det här är vår vardag, vår verklighet. Men det är så fantastiskt när man liksom får... Och nu hoppas vi Man får verkligen en bekräftelse. att vi får mer svar. Vi behöver ju inte få bekräftat att de finns här. Nej. Det vet vi. Det gör de. Alltså, de är här. Nu tackar jag den här kortleken för ett jättefint svar. Jag tycker att när vi har fått det här bra svaret så lägger vi undan den. Vi ställer inga fler frågor. Det håller jag med om. Och vi hoppas vi får svar på andra sätt under kvällen. Ni får jättegärna prata med oss mycket ikväll. Ja, verkligen. Det är ju det, den som håller i svärden, det kortet som håller i svärden med förbundna ögon, det är ju den ensamma krigaren som inte vet hur den ska ta sig framåt. Ja, men precis, inte vet om man ska åt det hållet eller det hållet. Och så verkar det ju ha varit. Att hon Håller kanske sig åt alla håll. och aldrig riktigt har fått liksom erkännande för vad hon visste och vad hon kunde. Och nu månar hon om oss och vi märker det och då visar hon sig här. Helt fantastiskt. Jättefint. Vi ska ta och köra en spiritbox-sektion här. Vi börjar gå in i det fönsterrummet, eller glasrummet eller vad det kallas. Så börja där, så ska vi köra. Men vi börjar promenera med den härifrån och se om vi får något svar på lite frågor. Och Emma skulle följa med upp. Så vi ser om hon har med sig någon som kanske säger... Vi ska försöka få lite namn. Fokus på namn. Vi har lite namn så vi kan få dem att stämma in med dig. Så sägs. Så vi kör igång. Oj, det var redan nästan ett hej, ett skrik där. Kan du säga ditt namn? Det är väl du som går här. Ska vi komma in till... Vad är det man säger? Ja. Vi kommer in till dig där inne nu, i fönsterrummet. Vi hade ju lite EMF-utslag här. Vi ställer oss här och kollar om det är någon här. Här var vi står nu. Finns det någon som brukar hänga just här? Som går omkring och går den här vägen? Kan du säga ditt namn till oss? Oj. Det lät som någon skrek åt oss. Typ. Vem var det som skrek till oss? Är du här inne? Jag skriker igen. Fick ge mig ett utslag vid hästen här.
Det är skrik hela tiden. Det är någon som skriker till oss. Är du ett barn? Konstanta rysningar. Och sen också det. Ja, jag får ju fort. De här skriken har vi inte fått igenom, sådana här skrik. Det här är någon som antingen är väldigt ont eller väldigt arg. Eller någon som vill kommunicera på det sättet. Vi ska försöka se om vi kanske ska få ett namn av det här. Jag ska fråga en till om den personen eller den telefon. Det är rätt som kan gå. Ja, det var. Eller hur? Vi provar en gång till. Alltså vilka rysningar jag har när jag gör det. Jag har jätteont i hjärtat. Är du nere här? Du har världens chans att kommunicera med oss. Det är nästan som bara skrik. Ja. Ska vi komma ner till dig? Så det är helt sjukt. Det lät som Det låter som en mansröst nu. det var ju kvinnoröst. Nu kommer jag ner till dig. Du har en rörelsedetektor här så vi kan inte gå så mycket längre. Om du är här nere kan du öppna en dörr för oss. Det lät som någon kom ner här. Kom det någon? Det lät som någon gick bakom mig. Hör ni? Är det som rör det? Jag känner ju vibrationerna i golvet. Är det du som går upp och ner för trappen nu? Känner ni det? Det står någon i trappen. Du såg inte trappen, Niklas. Men jag kände som att det var någon som gick i trappen. Jag kände det. Alltså... Dum, dum. Det är ju trätrappor så jag känner det. Var det du som gick i trappen nyss? Är det du som har tagit nyckeln från den här dörren? Kan du svara på den? Patrik? Ja, det är lätt lång. Vart är nyckeln? I dörren. I dörren, sa han. Men det är så vi säger här. Ja, är det en dialekt? Det är vår dialekt. Vi säger i dörren. Vi säger inte i dörren, vi säger i dörren. Den är inte i dörren. Om du kände att stegen där, då kanske vi kom ner och gick den upp. Ja, det känns som att någon gick upp. Där hörde jag de här stegen i trappan. Jag hörde det. Ja, jag kände dem i fötterna. Jag står ju i trappan. Det lät som att du sa, gå ni. Ja, Så ska vi gå upp igen. vi går upp. Jag går den här vägen bara för att se. Vill du att jag ska gå här? Ja. Där är det igen. Det här skriket alltså. Usch, Det Jesus. är ett barnskrik. Vem är det som skriker? Kan du säga ditt namn? Så vilka rysningar har i kroppen? Det är jävla skrik. Det är skrik. Ja, det är nu. Är det någon som tar henne på benen? Är det någon som rör Emma på benen nu? Säg ditt namn, så vi vet. Det är skrik. Det är skrik hela tiden. Jag tror vi får... Det lät som om du sa stanna. Stäng av spiritboxen så lyssnar vi in i rummet på lite grann. Jag vill inte sitta där. Jag kan ju säga, av alla utredningar jag har gjort med spiritboxen har vi aldrig haft skrik. Och inte barnskrik. Nej, det var om jättemycket igen. barnskrik. Och det, allting är centrerat just här och vi har haft EMF-utslag vid den gunghästen där. Men det är fortfarande kallt. Precis här där den tog på mitt ben.
Det är iskallt på den här fläcken. Precis här på låret. Ska jag gå in och köra fliren på benet? Kolla. Ja, gör det. Vi går in och så tar vi det direkt. Ta det direkt. Rätt väg. Men det går iväg, va? Det är typ som att någon fortfarande håller på med mitt ben eller någonting. Precis här. Kan du peka var? Här. Vänta. Är det som en... Det är punkter, så det är vita punkter. Som... Det är ju som, alltså det Nästan var ju alltid som som en en hand som hand. tog så. Fingeravtryck eller? Så. Det är ett barn som har tagit tag i det kanske. Det är ju höjd för ett barn, tänker jag. Att ta På låret. på ett lår, liksom. Så här, ta tag Och i det är fortfarande Tog någon bild, Nicke? Jag försöker få en... Där vid handen. Eller hur? Ser du inte det? Är det så? Är det en hand? Det är som ett handavtryck, fast från det hållet. jättekallt. Sånt ben. Vi var ju precis här borta och körde en spiritbox-session. Vi ska nu gå dit och prova ett annat kommunikationsverktyg. Vi har med oss också då Emma och Helena som är de som äger och driver stället. Så vi går bort dit. Jag heter Tony. Det är min bror Niklas som filmar. Jag har Emma och Helena här också. De har känt av dig flera gånger och fick ju väldigt tydlig kontakt med nyss när vi körde en sån här tarotkortsession. Så att kan du komma tillbaka hit och säga ditt namn? För det är det enda vi inte vet faktiskt. Vi vet att du finns här. Vi vill jättegärna höra ditt namn. Jag kände att jag ska lämna. Så jag gör det. Okej. Det känns bara lite tryck i bröstet, jag vet inte vad det är. Jag fick det nu precis, en andning så här. Är det någon som gör så att jag känner att det är lite tungt att andas här inne? Det känns som att det trycker över bröstet. Gärna kan vi få ditt namn. Eller ett årtal. Vem? Jag vill höra ditt namn. Vem är med oss här? Är du kvar här med oss? Kan du höra mig? Tack. Jag hör dig också. Men till den sidan av bordet. Ska du komma hit? Ja. Kom runt. Är det något du vill hälsa oss när vi är här? Du kan som sagt säga vad du vill. Du vill jättegärna veta vad du heter. Var dålig. Har du haft det dåligt? Flyttar kommunikationsverktyget hit bort istället i den här gung. Kan de här barnen, det lät som barn, kan ni komma? Så kan ni prata via det här bruset till oss. Jag ska stå och känna fan trycka i bröstet när jag sitter. Min begravning. Sa de det också? Min begravning. Då kanske vi är av med hon som gick bort här nyss. Kan den kvinnan som... Om det är det vi tror det, kan du säga ditt namn? Eller säga någonting annat som gör att ägarna vet att det är du? Lena. Lena. Det är min mammas faster. Hon finns på ett foto här. Har hon gått bort? Nej, hon har inte varit. En röst. En röst. Känner du igen min röst? Ska vi gå ner till källaren? Vi gör det, vi flyttar oss ner till källaren. Vi har ju övervakningen ändå på det här. Ifall det händer någonting här uppe. Och så är ju tjejerna det i övervakningscentralen. Vi låter kommunikationsverktyget vara på hela vägen ner. Ja. Vi går ner och så fortsätter vi med våra kommunikationsverktyg här. Ska vi få kontakt med någon nere i källaren här. Vi går in hit. Bakfickan. Bakfickan är det här. Om det är någon som vill prata med oss här inne, så ni
chansen i världen nu. Vad heter det här då? Valvet. Valvet. Är det någon som är här i det här rummet som de kallar för valvet? I stengrunden. Det var en sten. Kom det en sten Det på? var en sten. Det kom en sten. Sved till i min nacke precis, Niklas. Vänta ska vi se. Det försvann nästan när jag sa det. Det bara illade till en gång. Var det du som gjorde det där på mig? Jag kände som att det brände till i nacken en enda gång. Det var en helt annan energi här inne. Ja, det är än helt i övriga byggnader. Mm. Jag känner att det är någon som iakttar oss bakom Niklas. Jag känner precis samma Det sak. känns som att det är någon som står och tittar på mig. Därför vill inte jag vända mig om. Nu tar den kort bakom, så om det är någonting nu så kanske förhoppningsvis fångar den på. Där tog den ett kort. Bra. Kamera. Där fick vi en small. I väggen. Det dog i väggen. I Fast väggen. Det var som en knackning. Det är ju sten. Ja, men det lät som att någon knackade på väggen. Här bakom oss. Eller sidan här då. Vad var det? Var det du? Gjorde ingenting. Notera det, för det är som någon andades. Gör någonting nu. Jag var. Jag var... Gör det bakom mig. Gör ett högt ljud bakom mig. Vad var det där? Den stängde av. Ha! Den stängde av radion. Den stängde av våra kommunikationsverktyg. Då ska jag och Sofia köra en spiritbox-session här i glasrummet. Så vi får någon kontakt. Är det någon här med oss? Är du kvinnan som brukar gå bredvid Helena? Det som ett ja. Vi känner att du är här. Vill du säga oss något? Som en man. Det lät som en mans röst. Ska vi gå närmare då? Det finns en liten röd grej som ligger i trappen. Som lyser. Kan ni röra vid den? Nu kom Helena. Är det någonting ni vill säga till Helena? Emma kommer också. Ska vi flytta på något sätt? Nu kommer Emma. Jag hörde att det var någon som ville prata med mig. Kan du säga namnet på den du vill prata med? Kan du upprepa namnet på den du vill prata med? Sa du Ellie? Jag har inte sagt så mycket som den sa. Men Är det okej att vi är här och pratar med dig? Ja. Kan vi hjälpa dig med någonting? Behöver du hjälp?
Ja, det gör jag. Tyckte det lät så. Vad sa du? Sa du Malin? Säger du Malin till oss? Går du jämte mig när jag är på panget? Nej, som jag för långt bort. Hjälper du mig på panget? Kanske så. Kanske så. Mm. Så jag har jättekonstig hjärtrytm. Alltså mitt hjärta slår jättekonstigt. Jag har skrivit igen. Hör det? Är det du som är barn som är här? Nu får vi snart avsluta. Du får en sista chans att säga någonting. Vad du vill. Säg det nu till Emma. Då säger vi tack för denna gången. Tack. Sätta på nightshot här nere för jag är kolsvart. Då är vi här nere i källaren och ska köra ett av våra kommunikationsverktyg. Nu har vi närvaro. Se. Hej, jag heter Sofia och vi har Linda här också. Hej. Är det någon här som vill prata med oss? Vi har även en liten sak här på bordet. Om du ser en grön liten lampa. Om du går fram till den så kan det lysa upp. Rent instinktivt som det känns som att det är någon som står och tittar på henne. Vågar du gå in där? Kan ni göra ett ljud här nere åt oss? Det knakar till där inne. Jag tyckte det lät som en nyckel. Nej, det var som en liten sån här. Ja, innan det. Fy. Shit, det ser ut som det stod någon där. Eller? Ja, det är grejer där. Ja, det är grejer. Fy, det ser ut som det stod en samuraj. Jag glömde walkie-talkie! Det är ingen här som vill prata med oss. Ja, där fick jag svar på tal, tack. Vad vill du säga oss? Eller vill du hälsa Helena och Emma någonting? Mörker, va? Det är väldigt mörkt här. Är du här med oss? Ja, jag blev helt... Jag vet inte vad jag ska säga. Hon vet! Vadå? Hon vet. Vem vet? Vem vet vad? Fy fan! Vad säger Jag den? vet inte, det var bara prickar.
Vem vet vad? Kom ut. Kom. Vad är det? Vad är det? Vad säger den? Vad sa den? Tänd en lampa. Tänd en lampa. Ta det lugnt. Andas. Åh fy fan. Andas. Ta det lugnt. Stå där med ryggen emot. Lycka till. Nej, oj, fan vad rörde mig. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Låt han prata klart. Var kvar. Vi har tappat han. Bra jobbat. Bra hörni. Bra. Nu ser jag att den högtalaren på döden. Den måste vi ladda. Jag var helt förstenad. Men vi såg, vi hade fullt under kontroll. Vi såg Jävla panik jag fick. Fan. Trodde jag på dina ben bara skapa. Men vad är det så här? Vi tar kameran här. Vi måste ta, jag vill ta kameran. Ta ner den upp. Kolla mina ben. Jag vet det, vi går upp och tar det lugnt. Andas, andas. Mörkret och allt sådär bara. Det var bara som att den ville släppa oss. Vi fick komma ner, eller vi sprang ner. Vi såg paniken på vår övervakning när tjejerna körde med kommunikationsutrycket som de hade där nere. Det blev för mycket för dem. Vi båda fick springa ner. De var stel av skräck. De blev så rädda. Så vi ska göra så här nu. Jag och Tony ska gå upp, byta lite saker. Sen ska vi gå ner, ska vi köra spiritbox här nere. Försöka kommunicera med den som kommunicerar med dem. Så ska vi ta oss in i den mörka delen som är här borta. Nu är vi nere i det gamla köket och ska köra en spiritbox och även lägga ut REM-podden här. Vi har ju de kulorna på bordet här. Plus en EMF-mätare. Vi ska se om de kan påverka. För det var ju här tjejerna stod och blev väldigt, väldigt rädda. Så vi ska se om vi kan få bra respons genom spiritboxen. Plus att det vore jävligt roligt om de kan manipulera den här. För den är lite speciell att kunna manipulera. Vem var det som pratade med Sofia och Linda precis? Kan du säga ditt namn till oss? Det är jag. Ja, det är jag. Känner du dem? Kan du komma igenom igen och säga vad du sa? Jag har skrik igen. Det är bara när jag kör. Gå in med oss till den sen. Vi ska gå in i det mörka rummet inne i hörnet där borta. Kommer du vara där då? Det lät som ett... Kan du det? Ja, det är också det. Är du där inne nu i det här mörka rummet? Kan du komma ut? Jag hade ingen som pratade. Nej, jag hörde vad den sa. Vad sa den? Panget. Var det panget? Den sa panget. Jag håller med. Panget. Aj, aj. Det är någonting. Jag vet inte vad jag får igenom när jag kör den här. Jag får skrik, jag får aj. Jag vet inte vad det här är. Jag får inte riktigt här. Är du här inne? Panget igen. Vi kan visa bara för de som inte förstår hur mörkt det är. Ni ser att det är väldigt ljust när jag filmar Niklas här. Alltså med spiritboxen. Nu tar jag bort nightet så ser ni hur mörkt vi har det här. Ser ingenting.
Det är bara ett blått blinkande sken där, så står det en burk där. Fan, de där skriken. Det går... Jag får rysningar i hela jävla nacken av det. Tror vi pausar där. Är det okej om vi kommer tillbaka och återkommer och pratar med dig? Ja. Jag har ingen aning, men nu har jag kört Spiritbox 2 gånger här och varje gång så får jag skrik igenom. Jag vet inte varför. Ja, ingen aning. Men vi ska gå in nu i det mörka rummet där borta, jag och Tony. Och det kommer vi göra själv. Men, hörde du vad han sa? Inte. Vem som står bredvid. Bra. Om du står här bredvid, kan du säga ditt namn till mig då? Vem är det som brukar skrika? Kommer att skrika. Är du fast här nere? Det lät som här. Ja. Är du fast här nere? Ja. Jag skulle gärna vilja veta ditt namn. Kan du komma hit och ställa dig bredvid mig? Nej. Pappa, det där kände jag. Det där var någon som blåste mig i huvudet, alltså i nacken bakom när jag stod här. Jag vet inte om man kan gå in. Emma. Emma heter hon som är alltså dottern. Ja, just det. Tänker jag inte på. Vill du prata med Emma? Jag vet inte. Ska vi... Gå så här. Du vill att vi ska gå. Så säg det högt en gång till. Vill att vi ska gå. Det där var en helt annan röst. Ja. Jag vet inte vad det var. Säg det en gång till så ska vi gå härifrån. Gå upp. Vi går upp. Nu är vi tillbaka i det här rummet. Vi körde Spiritbox i början där jag fick igenom väldigt mycket skrik. Hjärtskärande skrik. Det var ganska kraftiga skrik. Så jag ska ta och testa. Köra igen. Och se om de är kvar. Så kanske jag kan få ett namn den här gången. Jag stod här och då fick jag dig och skrek du. Det lät som jag gör här. Kan du komma upp för trappen? Du som är nere i källaren. Skrik igen. Martin. Anden är Martin. Kan du... Jag får det. Och kolla det. Det är analys på gången. Jag vet inte vad den sa där, men vad jag tror den sa. Jag får ta det på analysen. Det fick jag någon konsekvens av handen. Det känns som att det rör i min hand. Okej. Du som rör i min hand. Gå och ställ dig jämte i trappen där. Kom ner nu. Kom ner. Han vill att jag ska komma ner. Jag kommer ner till dig då. Det är så hals så jag fick nog på. Ja, den sa hals. Det sa jag och så kände jag här. Som att de rörde vid min hals. Rörde du vid mig nu? Du har ju
tjejer, Emma har ju känt något vid sin hals. Och Linda drömde om att något vid sin hals. Och jag fick nu att du sa hals och rörde vid min hals. Ja. Kan vi stänga av speedboxen sen? Kan vi se, det finns ju en spegel tror jag framför oss där. Jajamän. Kan du visa dig i spegeln här? Visa ett ansikte så kommer vi att se dig i så fall. Verkade du mitt ben nyss eller? Ja, nej. Jag kom nu precis. Jag kände något på benet. Det finns en spegel här. Kan du visa dig jämte Niklas i spegeln så får vi se ditt ansikte. Ska vi se. Nu är jag helt själv här. Jag skulle gärna vilja att någon kommer igenom och pratar med mig. Jag skulle vilja prata om den här gunghästen här. Eller de skrikljuden som vi hör här inne. Kan någon komma in i det här rummet och prata med mig? Tack! Vem är jag med mig här? Kan du säga ditt namn till mig? Vem var det som lämnade dig? Det finns en gunghäst här som hade utslag på våra mätare på. Är det du som brukar gå i trappen här? Vart håller du till nu? Vid sidan min. Är du bredvid mig? Så mycket kärlek. Det var fint sagt. Jag tror inte någon hyser ragg mot er som går här. Jag tycker det är jättetrevligt att ni är här. Och skulle vilja ha lite... Tack, varsågod. Jag tycker det är väldigt, väldigt trevligt. Jag provar att ställa mig i trappen. Kolla om någonting dyker upp bredvid mig. Det jag pratade med nyss. Kan du komma och ställa dig bredvid mig här? Om du står bredvid mig här så kan de se att vi är två som står här nu. Väldigt obehagligt att stå med ryggen mot trappen. Helst när man är ensam här. Nu har inte jag Sony-kameran på mig så jag måste nog försöka hämta den. Om det är någon som brukar gå i den här trappen, kan du komma och ställa dig bredvid mig? Tassande ljud. Tack. Kan du komma och ställa dig bredvid mig här? Din aura. Vi kanske kan fånga din aura om du ställer dig här bredvid mig. Tryck på höger öra. Nästan som lock. Var det du som påverkade mig precis med din aura? Du är fortfarande kvar.
utan familj. Är det du som pillar mig i kepan när jag står här? Känner vi jävligt iakttagen från trappen här. Jag vet inte om han jag pratar med just nu står bakom mig. Jag känner att... Förlåt min röst. Är det du som på... Ja, då försvann du. Då tror jag bryter där för nu håller jag på att rysa sönder. Stått ensam trappen, pratat med någon. Ska jag analysera och se vad han ville. När vi är iväg på våra utredningar så har vi alltid med oss övervakningskameror och dessa är våra extra ögon på de platser som ägarna anses vara hotspots. Alltså platser som de upplevt haft mest aktivitet. Detta är vad våra kameror och ljudupptagningar fångat, där ingen av oss var vid tillfället. Då är vi nere i källaren här och vi ska prova att köra en Ecovox. Ecovox nere i källaren. Är någon med oss nu? Vad heter du? Jag är här, tack. Vi tänkte gå här nere. Är det okej för dig? Vad är det? Ljud där inne. Ljud. Men är det någon som går där uppe eller? Ja, jag är här inne. Kom, vi går dit. Kom, vi går in här. Jag är här inne. Jag ser ingenting. Kom. Var är du? Vad händer? Jag känner att jag är inställd. Så där. Alltså vad händer? Det är jättemånga som pratar. Jag känner jättekallt bakom mig. Ja, men jag vågar inte vända mig om. Vilka är här? Va? Men gud. Vad hände? Herregud vad många som pratar samtidigt. Jag var helt sinnessjukt, det är jättekallt. Du. Hittar ni mig? Hittar ni kvinnan, sa den. Bra, hittar ni kvinnan? Ja, vi har inte hittat det. Var är du? Var står du någonstans? Alltså så här mycket brukar jag inte prata. Nej, Det där var jättekonstigt. Den sa mycket saker. Hittar ni kvinnan? Var är du kvinnan? Shit, jag skakar alltså. Var är du? Ska vi komma in till dig? Det lät som det var 100 pers. Ja, och som så är pratar det, samtidigt. nu är det helt tyst. Ja. Nej, gud. Så här har jag... Hittar ni kvinnan? Hörde ni det? Det var jättetydligt. Hittar ni kvinnan? Ska vi komma in till dig? Testa att gå in där om du får något mer svar. Nu kommer vi in till dig om du är här. Är du bakom mig, Emma? Jag är bredvid dig. Tog du på min rygg? Jag låg här. Inte på ryggen, här var jag. Kom in. Du har en sladd här. Vänta lite. Är det någon som är här? Kan en prata? Vi hör inte er. Vem? Jag vill att mannen som har visat sig här inne, han får prata.
Vad heter du? Säg ditt namn en gång. Isa. En får prata. Det var någon som tog tag i mitt ben igen. Benet igen. Det blev iskallt i mitt ben igen. Rörde du Emmas ben nyss? Ja. Kan du säga ditt namn högt en gång? Marcus. Marcus. Tack. Det är kvinnan. Vad är du? Du pratar med en kvinna. Alltså det kommer sån energier ibland. Ja. Det är någon. Och så försvinner det och så kommer det. Jag fryser här nere. Jag är jättekall och det är fortfarande någon som tagit i mitt ben igen. Det känns jättetydligt. Och inte bara i ena benet utan i båda benet den här gången. Säg vad du heter. Det var någon som puttade min rygg där ute. Ja, det också. Jag puttade din axel. Ja, men jag känner den på Ja. ryggen också. Alltså frusit nu. Vill ni gå ut härifrån? Nej. Oj, hela kameran skakar. Alltså jag skakar hela kroppen. Det här brukar inte. Men du brukar ju inte rygga sådär. Då blir jag... Ska vi gå härifrån? Alltså det kommer ju vågor. Jag måste gå och få lite värme. Jag skakar bara. Jag kan inte titta i displayet. Ja, huvudvärk nästan. Vi måste upp och värma oss. Ja, du har varit lite väldigt tagen. Nej, men jag är frusen som fasen. Marcus. Vi kommer lämna dig här nere. Så skickar vi ner Niklas och Sofia här. Får du prata med dem? Är det okej? Eller vill du säga en sista sak till oss? Så har du chansen att göra det nu i så fall. Då säger vi hej då. Fy upp. Fryser. Alltså jag fryser ända in i ryggmärgen. Det där var jättekonstigt. Jag har aldrig hört det där innan. Med så många röster samtidigt. Det var... Alla ville prata och berätta. Alla ville prata och ingen vågade låta om andra prata. Marcus. Marcus. De pratar i mun på Aldrig hört det sådär. Jag heter Niklas och det här är Sofia. Sofia blev jätterädd sist. Hon körde det här kommunikationsverktyget och du kom igenom vem det du var. Kan du komma igenom igen och säga hej till oss? Kan du göra ett högt ljud någonstans så vi vet vart du är? Rempolträff. Tack så mycket. Bra, det är precis det jag vill att du kommer hit. Kom och kommunicera med oss. Rör den en gång till. Är det en man som är med oss här? Tack. Har du bott i det här huset? Tack. Kan du röra vid den där lite till? Tack. Är du en gammal ägare? Lys upp en till lampa. Så lyser upp 2 lampor. Kan du få 2 lampor att lysa på den där för om du är en man? Är du en kvinna? Hanna. Kan du få 2 lampor att lysa om du är en kvinna? Om du rör vid den där stolpen. Finns det barn här? Kan du blinka för hur många barn som finns här? Kan du blinka för hur många kvinnor som finns här?
En kvinna. Kan du blinka för hur många män det finns här? 2. 2, så det är en man här med oss då. Den blinkade 2. Den fortsätter. Vi tar bara... Kan du få en till lampa och lysa upp på den där? Det är jädra kallt här nere. Svin. Här har vi kontakt också. Ska vi se, var det du som var med oss nyss? Det är som rimfrost nästan, så kallt är det. Fruktansvärt kallt. Kan du få den här lampan här bredvid mig och lysa en gång till? En sådan, ja. Om du kommer nära den där så kommer den börja blinka. Så kom hit och ställ dig bredvid oss och rör vid den där. Kan du säga ditt namn till oss? Du vill inte det. Jag tänkte vi kunde säga ditt namn, så om du säger ditt namn kan vi säga det till ägaren. Så vet man vem som är kvar här. Du får gärna säga någonting annat som är viktigt för dig. Finns det någon Marcus här? Ensam. Du har bra mycket folk här hemma hos dig just nu. Är du här inne i rummet med oss? Eller står du bakom kameran? Mitt gäng. Mitt gäng. Det är ditt gäng. Jag är redo att gå upp för jag fryser. Vi ska ta och gå upp. Vi låter Rempodden vara kvar här. Se, då ska jag gå ner och köra en one-man session nere i källaren. Ska vi se ifall jag har med mig någon där nere. Jag kommer försöka gå hela våningsplanet där. Och jag är helt själv. Jag har också med mig en diktafon och hörlurar, så jag hör allting väldigt, väldigt bra nu. Får vi se ifall någon vill kommunicera med mig. Jag kommer köra lite EVP-sessioner där nere. Så ska vi lyssna igenom ljudet sen. Då kommer jag ner till dig nu. Om det är någon som är här så har du chansen att kunna kommunicera med mig. Om det är någon här med mig nu, ställ dig bakom mig så kommer jag kunna se dig i så fall. Som vi ser, det ser ju väldigt ljust ut för er. Men för mig ser det ut så här, kan vi se. Ta bort den. Så är det kolsvart här nere. Så ett litet ljus där framme. På med night shot igen. Okej, jag provar in längre in här där man har sett gestalter. Så vi kollar om det är någon som är här då. Kan någon visa sig bakom mig? Eller säga sitt namn i den här diktafonen så kommer jag höra det. Jag är i förrådet. Någon som är här nere med mig, så kan du komma gående tillsammans med mig här. Så kommer jag att känna det i så fall. Det verkar inte vara så mycket aktivitet här nere just nu. Det är klart, när man är helt själv så är det ju en helt annan känsla egentligen. Men ändå så har det ju inte hänt någonting speciellt här. Jag har inte hört någonting på diktafonen heller. Men vi får väl se när vi går igenom allt ljud om jag har fångat någonting annat där. Provar att gå upp en våning. Får se här då. Hur det känns. Om det är någon här, ställ dig med mig i trapporna. Då kommer jag att känna det i så fall.
kan röra mina ben. Ta tag i mina ben och så försöker du dra mig ner härifrån. Ta tag om vristerna och så försöker du dra mig ner för trappen. Kan du göra det? Ingenting här. Går vi vidare. Jag tror vi ska köra någonting i köket också. Så jag avslutar den här EVP-sessionen här i trappen. Då är vi i köket här och ska prova att köra en session. Medan det kalibrerar, ska vi gå ut och kolla EMF-träffarna som vi hade tidigare om det finns kvar? För jag har med en K2. Okay. Tidigare när vi körde EMF-svepet så hade vi ju några EMF-träffar som inte riktigt vet orsaken till det. Vi ska kolla ifall de är kvar. Så jag har med K2 här. Det var ju precis framför den här bänken som vi såg. Och just nu är det faktiskt ingenting kvar. Varken högt eller lågt. Så det är ju ganska spännande. Att varför var det spik här innan i ett stråk här? Som mitt emellan kan man säga att det var. Och nu är det ingenting. Och vad det var då, det vet jag fan vad det var. Nej, det var väldigt skönt. Då var det ju någonting när vi stod här alltså. Men det var ju så konstant också. Ja. Det är på 3. Men nu är det ingenting här. Nu är det ingenting här. Det är elektronikljud här. Nej, men kolla du under allt här då. Om det är någon som är så kan du ge ett högt ljud. Vi står här i köket. Någonting får förbi. Någon slags dimma. Framför kameran? Ja. Tack i så fall. Tack. Var det du som var den här dimman som passerade kameran nyss? Är det du som är med mig här när jag är i köket? Du brukar hjälpa mig, ja. När jag är här och lagar mat och bakar. Kan du berätta till oss hur det är på andra sidan? Så vad kallt där inne. Ja, nu har det ändrats. Det är som man kan få... Ska vi dra igång den där? Det är riktigt iskallt. Kall. Ja, kallt. det är kallt. Det är väldigt kallt här. Vi står nu i, vad kallas det här? Glasrum. I glasrummet och det är temperaturen har sjunkit ganska rejält. Och fick i samma veva igenom kallt. Eller kallt. Kall var det. Kall var det. Det är mycket kallare här nu än vad det var för några minuter sedan. Ja. Det här är den sista grejen vi kommer köra nu. Så kom och prata med oss alla som vill. Vi fick ingen mer kontakt under vår resterande tid av utredningen, med vilken kväll och natt vi fick uppleva. Detta var en av de mest känslosamma utredningar vi någonsin gjort. Framförallt för Linda som för första gången fick uppleva känslor som inte var hennes egna. Att få vara med om ögonblicket där energin kom in i rummet, exakt när ägaren säger orden. Hon vill hjälpa oss och hon vill komma tillbaka, var ett av de starkaste intrycken vi upplevt. Hela dagen börjar med att Linda drömmer om att vi är på en utredning där hon stryps.
Och att ägaren sedan säger att hon upplevt samma sak låter mer än bara en tillfällighet. Att sedan Linda blir så påverkad av en låt som ägaren fått till sig är för oss något helt unikt som vi aldrig tidigare upplevt. Vi lyckades dokumentera enormt mycket denna kväll och vi är övertygade om att dessa energier finns kvar och att de inte har några planer på att lämna Mörtfors pensionat. Kan det vara så att andra sidan för första gången kontaktade en av oss inför en utredning för att sedan med full kraft ty sig till Linda så att hon fick känna av en närvaro så starkt att det påverkade hela utredningen? Förutom den starka och positiva energin som fanns med oss under hela kvällen och natten fick vi även uppleva en mindre trevlig energi i källaren. Den fick Linda och Sofia att avbryta utredningen och lämna synliga märken på en av ägarnas ben. Är det så att energierna i byggnaden är platsbundna andar eller eko från en svunnen tid? Vi vet inte svaret på den frågan. Men vi vet att vad som än finns innanför väggarna så är dessa energier intelligenta och lyckades kommunicera på alla våra olika verktyg under en och samma kväll. Detta är något som aldrig hänt tidigare på någon av våra utredningar. Och kanske är det som ägarna säger, att det är något speciellt med vattnet i Mörtforsån, eftersom de som bor i byn lever väldigt länge. Frågan är om vattnet även har den förmåga att få andarna i Panget att leva för evigt.